Far har hål i kepsen, mor har ingen nål. Hon kan inte laga fars i kepsen hål. Och hade hon en nål så har hon ingen tråd. För här finns ingen handelsbod och vi har inte råd. Om råd vi skulle hava, vi tog till stan en skjuts. Om inte vår kommun hade dragit in vår buss. Vi fick nog ta en kärra och spänna för vår mär. Men det var 10 år sedan hon drunkna i ett kärr. Vi kunde ta och laga våran traktormaskin. Då återstår problemet att skaffa fram bensin. Vi fick nog be en granne när han till staden far. Men inom 4 mil så finns det ingen granne kvar. Far har ingen utkomst, all skog är undan röjd. Och efter sista torkan blir åken aldrig plöjd. Plogarna har rostat och utsädet är slut. Och märren den har drunknat, som jag har sagt förut. Far blir allt mera bitter, allt mera tvär och vass. Han sitter nästan alltid på vårat utedass. Med kepsen djupt i pannan och ser på ett porträtt av gamle konung Oskar som hänger lite snett. Och han går jämt och lider av huvudvärksbesvär. Det drar igenom kepsen, det blåser ofta här. Han drabbades av yrsel när han i vedboden klev och leta efter virke att hälja sig en slev. Man kunde ta en tidning och täta på försök. Men alla våra tidningar har gått upp i rök. Man kunde ringa släkten och få en keps som lån. Men alla kablar har blåst ner till våran telefon. Far har hål i kepsen, mor kan inte sy. Om någon hör min visa så skaffa far en ny. Och be någon vänlig stadsbo som ska passera oss att lämna den till honom, för hit går ingen post. För hit går ingen post.